växte ju upp på Östermalm i en adelsfamilj och började jobba väldigt tidigt, bland annat blomsterbud på helgerna. Och köpte din första aktie vid 12 års ålder, har jag förstått, för pengarna då, och startade aktiesparklubben Multipeng med kompisar. Varför älskar du aktier? Varför? Jo, för att mina klasskamrater och så, de höll på med V65 och hästar och sånt där. Jag tänkte, i och med att jag var en nyhetsnörd och så tänkte det här är ju någonting som har med samhället att göra. Att hur man bygger samhället och företagen är ju liksom för mig ryggraden i samhället. Och så då tänkte då är det här en hobby som så småningom med lite tur kan bli ett yrke. Ja, det blev ju en karriär också. Jag ska se om jag hittar rätt sida, men här var det första notisen jag hittat med dig. I Dagens Industri, Sven Hagströmer blir ny fondbörsmedlem. Då har du startat av Sven Hagströmer fondkommissioner 1981. Mm. Första juni var det. Okej, okay. Sen kommer till fin notis. Här är bild också. Här är med någon enkät också. Dagens fråga och så. Du verkar ha just det här med timing, för att det var ju just när folk började storspara i aktier och började köpa så. Du verkar ju älska journalistik och du sa att du läser mycket nyheter. Är det här ett sätt att just kunna tajma saker? Nej, det är det inte. Nej, men alltså, det var någon som skulle bli, som var journalist, som skulle in i riksdagen. Och sen så sa alla hennes vänner att liksom, nu är det inte Mörve längre och så vidare. Jag tänkte, fan alltså, vilken inställning. Alltså, men hur skulle världen se ut utan journalister? Alltså, så ser jag på journalister. Jag tycker med, det är inte polis och åklagare, det är oftast journalister. Med Uppdrag granskning är mina älsklingsprogram. Och jag ger pengar till grävande journalister som också. För jag tycker det är enormt viktigt. Och jag har engagerat mig för public service också. Och för att jag tycker det är en demokrati och Sveriges typ, så är just public service och med mycket högt valdeltagande, så är det ju enormt viktigt att public service uppgift är ju att upplysa och undervisa och roba. Så att det här med att folk ska ta bort underhållningen. Hur kul är det att läsa postinrikes tidningar? Alltså, för då blir det ett media som ser ut som postinrikes tidningar som överlevde i 350 år. Ja. Axel Oxelstierna som startade det 1645. Ja. Men sen fick de den här smala uppgiften. Och där har det Moderater, vet du, SD och KD som vill göra ett vassare och smalare public service, och det vet vi alla vad det betyder. Just det. Men om vi tittar också bakåt, så du har andra intressen också. Som ung just och sålde, byggde du radioanläggningar och till och med en tv-apparat, fascinerande, på 4 månader. Och försörjde sen på Sven Hagströmer Radiosport. Tror jag inte alla känner till. Så du har verkligen, jag gör research. Ja. Bästa kvalitet till lägsta pris till installationer på plats. Så du var verkligen utmanande marknaden där. Det här verkar ju vara ett intresse som guidat dig till just att bygga bolag och investera i tech. Varför är teknik så himla kul? Jo, men teknik är ju, det står inte stilla, det utvecklar ju hela tiden, och alla de tjänster och mobiltelefoner, tv, radio och alltihopa. Alltså framförallt datorer. Så det där är liksom, jag blir oskyggligt taggad när jag följer utvecklingen, och det här var ju också då. Att det var ett sätt att försörja mig under studieåren. Jag gick aldrig i mål, för jag fick ett jobb innan jag var klar. Va? Men för då var jag ute hos människor och installerade de anläggningar som jag tyckte var bäst. Och sen var jag, så sent som för 10 år sedan, var jag hemma hos en familj. Det här köpte vi av dig när du var 20 år sedan. Och herregud. Och vi använder det fortfarande. Då blir jag så enormt stolt. För jag ville verkligen ge dem kvalitet. Va? Och det, så det du sa, höll bästa kvalitet. Ja, och det är det här jag försöker göra i de bolagen där jag verkar också. Och framförallt Avanza. Att få någonting högkvalitativt till väldigt bra pris. Va? Och du vet, så det var förr i världen när jag startade då. Då var man tvungen att gå till Finansinspektionen om man skulle ändra courtaget. Man var tvungen att få tillstånd av Finansinspektionen för att sänka courtaget. Så att vi lever ju i en avreglerad värld som vi ska vara väldigt tacksam för att det har kommit med att avreglera många år. En annan sak som folk kanske inte känner till, men är man i samlarkretsar, vilket jag också gör, samlare på antika föremål och trycksaker och sånt där. Där är du jättekänd, mer känd för ditt samlande och så. Vad är du samlar på för någonting? Hur stor är din samling? Nej, alltså jag samlar på vetenskapshistoria och upplysningen. Och för upplysningen, då tycker jag att den moderna människan föddes. Och min idol, jag har två idoler, huvudidoler. Och det ena är Voltaire
för hans uppror mot överheten, mot kyrkan och mot franska kungen. Så han var ju utjagad från Frankrike titt som tätt. Och då bodde han i Berlin bland annat hos Fredrik den Store. Och sen så hans sätt att formulera sig, alltså hans pamfletter, och sen så var han också, när han såg att det fanns folk som hade blivit dömda på felaktiga grunder, då han skötte sin ekonomi väldigt bra, så han hade rätt gott om pengar. Då gick han in och försvarade de här människorna. Och för det var justitiemord, alltså rätt flitigt på den tiden. Och så att, han är för mig en fantastisk förebild. Och men hans sätt att uttrycka sig och ironin och alltihopa. Och han skrev ett brev då till Fredrik den Store som han börjar från Caesar till Caesar. Då satt han sig på samma nivå. Och sen så avslutar han brevet från den imbecille vid Voltaire. För då hade han satt sig i sin ställning till den andra. Men du är inte heller ensam om samlande. Vi har ju många framstående inom näringslivet. Till exempel Gustav Douglas, han har några av de finaste frimärkena i världen. Lars Wingefors, han samlar på samlingar. Erik Penser, också känd storsamlare. Vad finns det för koppling mellan det här näringslivsidkantet och samlandet egentligen? Ja, psykologiserandet av samlandet har jag inte. För min fru frågar, vad ska du göra när du inte finns då? Jag har ingen aning, säger jag då. Utan jag tycker samlandet är liksom, jag vet inte då det är. Man kan gå ännu längre, att det finns ju betydligt fler manliga samlare än kvinnliga samlare. Om det är en ekonomifråga eller att kvinnorna är smartare än vad vi menar. Om man tittar någonstans, finns ju jättemånga kvinnliga samlare inom porslin, keramik, och jag vet, men inte böcker sett, kanske. Ja, de här galningarna tror jag är med flera män än kvinnor. Nej, men jag tycker det där letandet och så vidare och få ihop det och få ett sammanhang till allting. Och jag tycker brev, just det, handskrifter är liksom det jag är mest road av. För då är det ju superunikt. Då kommer det folk in på livet. Alltså jag har ju liksom Rousseaus kärleksbrev. Han träffade en kvinna dagen innan hon skulle gifta sig. Och sen så blev de jättekära. Och sen skrev i 2 år så skrev han enorma kärleksbrev. Och jag satt på auktionsfirma då, tillsammans med dem, så läste jag breven då. Och han, auktionskillen och jag, tårarna rann för kinderna, för det var ju fantastiskt, fantastiska brev. Och sen gifte han sig med den här mannen och så blev lämnad. Men allt har ju inte varit guld och gröna skogar i livet och så, man säger så. Det har varit några tuffa situationer. Du slog ju ihop dina påsar med Kryberg 1990. Mm. Ni var kända för att ni var 2 radikalt olika personer och satt mitt emot varandra i varsitt skrivbord. Ni hade också varsin bank. Du med en väldigt digital Avanza och Kviberg med en, kanske jag skulle säga, fan, mer traditionella HQ Bank, om jag får beskriva det så. Och chocken kom ju då 2010 när tillståndet drogs in för HQ Bank och ni gick sedan skilda vägar och du skapade Creades istället. Är det här någonting som du funderar ens över idag? Är det något som du tänker? Något som kommer tillbaka? Nej, eller så? Jag möjligtvis funderar på det. Om det här inte hade hänt, hade vi kört vidare då eller inte. Men alltså, och du nämnde här i förbigående lite att vi är väldigt olika. Och det tror jag var en förutsättning för att det blev 20 väldigt framgångsrika. Faktiskt totalt sett väldigt framgångsrika år tillsammans. Vi sprang på helt olika saker. Och det enda vi grälade om under de tiden, det var hur många gånger vi hade grälat. Om det var 4 eller 5 gånger. Så, det var en väldigt speciell relation. Men om man sitter och har någon som är en kopia av en själv, då kommer vi förr eller senare frågan upp, vad fan ska jag dela det här för? Liksom, vad fan gör han för nytta eller hon för nytta? Utan liksom, och sen så, ja, men sen, och det här, dessutom så, Jag kan inte nog säga så att vår skilsmässa, det skulle säga att det var en förebild. Vi hade inga papper, ingenting alls. Och vi klarade av den på en dag i princip. Så det började snabbt, när du kom igång snabbt tillsammans och du avslutade. Ja, och då sa vi, kör så ryker så länge vi tycker att det är roligt. Ja. Och sen så det blev lite för mycket med Håker och alltihopa. Och då sa att nu får vi göra var en på sitt. Och sen så tog vi portföljen och delade upp den för de innehaven som vi gillade. Och sen skildes vi åt. I media så gillar man ju så här att försöka spela på en slags rivalitet. Finns det något sånt egentligen? Nej. Nej. Jo, det var då när vi tillsammans, för att du nämnde att vi var 2 olika banker. Ja. Och jag sa att en kund från HQ, det tyckte jag smakade lite bättre än en kund från SE-banken. Just det. Så att, det kan man ju en viss tävling i alla fall. Ja, det var det.
Men om vi går vidare i alla fall. Du är också utbildad pilot, men du gjorde ett misstag 2014 när du skulle landa och hade glömt fälla in landningsstället. Så när du skulle ner på vattnet så valta planet och fruktansvärt nog, du hamnade upp och ner i vattnet. Vattnet forsade in, men du lyckades ta er ut. Och sen var det två kvinnor som räddade dig från att frysa ihjäl. Mm. Faktiskt. Hur har det här präglat dig någonting? Ja, då gjorde det, för att jag var lite stolt över att det är två saker. Ett var när det hände. Tre saker när det hände så förbannade jag mig själv, för jag visste precis vad som hade hänt i samma hundradel av sekund. Va? Att det var jag hade klantat till det. Och nummer två var det så att min överlevnadsförmåga, min styrka att överleva, nu ska jag fan klara det här, tänkte jag direkt. Va? Så att jag blev väldigt metodisk när det hände. Och det tredje var det att då så att har det här hänt, nu är det slut. Nu det är slut med det här. Och det fjärde är att jag har aldrig drömt om olyckan. Jag är uppe och flyger kanske en gång var 14 dag och det är bara roliga saker. Det låter som lite talande för din positiva inställning till livet. Kanske är det. Kanske är farligt. Annars skulle du ha haft en del PTSD och mardrömmar och sådär. Och sen förra året, då skakades Avanza av att polisen hittade spår av narkotikaanvändning på kontoret. Hur tänker du, hur ser du på det idag? Eller så? Ja, som jag gjorde då, att det här det får inte förekomma. Och vi har en väldigt väldefinierad drogpolicy. Och jag tycker att det som förvånar är bara att det är vissa kollegor då till oss, de hörde av sig och sa att gratulerade och de har gjort samma sak själva. Och andra, och framförallt en som jag vet har problem, nej, det där händer inte hos oss. Va? Mm. Och det förvånar mig att man försöker spela spelet eller man är totalt omedveten. Mm. Och sen är det också, det är delvis är det också en åldersfråga, att de som är yngre är lite mer liberala. Faktiskt. Det var någonting som jag har märkt. Just det.